är vi inne i Albert och kika lite grann. Här ser vi då att vi kan antingen titta på en lektion och då får vi en liten genomgång av den här figuren Albert. Eller så kan vi då lösa uppgifter som då är kopplade till uppgifter i den bok som vi gör. I det här fallet så har jag matat in en bok i det här. Och jag vill lösa uppgifter då. Och här har vi sett två stycken delar som finns med i det här kapitlet. Det handlar om ekvationer och här ser vi då uppgiften som finns i boken. Och där kan vi då få lite vägledning. Och då provar vi den här. Och då har vi själva uppgiften här uppe. Och då skriver man upp ekvationen. Och man ser då vissa steg vi ska lösa den där helt enkelt. Och så klickar man sig vidare till nästa steg. Och man kan då addera något i båda led för att få y ensamt. Ska vi se hur det går till då. Sådär. Det är ju sexan där då som vi har lyckats trolla bort. Och då har vi gå vidare här. Ja, ungefär sådär. Sen kan man också få visa alla steg och sen så går man vidare och så kommer vi vidare till nästa uppgift. Så där kan det se ut helt enkelt. Och ibland finns det också bilder med, som finns med i boken. Så ja, lite snabbt så är det det här handlar om.